Kära vänner, turbulensen ökar dramatiskt vecka för vecka. Och den föregående veckan ter sig allt mer lika turbulent som en tisdagmorgon på stadsbiblioteket i Ånge. Den här veckan blir så mycket mer dramatisk än den förra, och den nästkommande blir ännu värre. Nu stundar tider som vi aldrig någonsin har upplevt. Förtroendet för de samtyckande Stockholmsbyråkraterna som har vidgått det största brottet mot den amerikanska konstitutionen någonsin. Ja, det här blir vad det blir helt enkelt. Och vårt förtroende för de här människorna som har samtyckt till det här och inte öppet sagt vad det här egentligen är för någonting, utan har hållit det här bakom ryggen. Deras framtid och deras förtroende i det här landet, den sagan, den är jävla punkt slut. Mina vänner, vi skriver den 24 maj 2021, och dagen till ära, då är det dags för måndagsmyset. Ja, vi får väl börja där vi slutar, men först ska vi som vanligt tacka för ert benägna bistånd och det ni gör i de här sammanhangen. Vi tackar för att ni följer kanalen och ser till att sprida den information som behöver spridas för upplysning till vidare ledning och upplysning. Vi tackar för gåvor på Swish och Patreon. Vi tackar för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och vi tackar för att ni följer Telegramtjänsten. Som vanligt så är det bra att ni sprider föreläsningarna som utgör en bra grund att stå på i de här sammanhangen. Och vi kommer ju tillbaka till det här återkommande nu, att ja, det kokar in, det konvergerar in till kärnan. Och det tror jag inte någon har missat vid det här laget. Och de som först nu börjar adressera vad som egentligen utgör den sakliga grunden i de här frågorna får väl finna sig i att ha samtyckt fram till nu då. Om vi säger det här med vändningar under galgen, har ju en, ja, vad ska vi säga, fadd eftersmak. Kanske lite sådär moraliskt, och det förtjänar en aktning, det förtjänar helt enkelt. Icke desto mindre så är det faktiskt viktigt att folk vänder om, så det får inte vara liksom något allmän klappjakt på människor som försöker åtminstone. Men om vi börjar där vi slutar, så var det väl så att president Trump blev tillfrågad vad händer näst, om vad är det för, nästa som händer då, om det visar sig att de här revisionerna av valresultatet faktiskt påvisar att det har förelegat valfusk. Och det var ju en evighet sedan vi pratade om det här, det var ända sedan i fredags, och nu är det måndag. Och det har hänt grejer såklart. Och ja, lustigt nog så sker det saker både gällande då Kina, och det sker saker gällande Ryssland, eller Ukraina och Vitryssland. Och det har varit Mello. Och det har varit hockey-VM-matcher. Och det är på något vis någonstans i det här, så att det känns som att det nästan sitter lite ihop alltså. På något litet märkligt vis, en liten ton som hörs hela tiden någonstans i bakgrunden. Nåja, det är faktiskt rätt så rejäla trummor som dunkar nu i en takt som ingen kan missa. Och det är väl klart att nu är det väl inte så roligt att tillhöra Stockholmsbyråkratin och det här frälset som har ägnat sig åt att upprätthålla den här situationen för de här globalistintressena från Sverige. Det kan man väl säga kanske, utan att överdriva. Och Vladimir Putin, han, ja, så att säga, han gör då det här klarläggandet, ja, ur ett opinionsbildningsperspektiv, att han hotar helt enkelt att slå ut tänderna på
ja, utländska aggressorer då, eller dåliga spelare eller fientliga makter eller vad man nu vill kalla det för. Och jag tror inte många behöver tänka särskilt länge på Navalny och Carl Bildt och ubåtar och ja, whatever alltså. Det är samma grisiga soppa hela tiden. Och det är samma globalistintressen i botten på det här. Hela tiden. Det är samma infiltration som skapar korruption och så att säga förstör länder. I den meningen att det hela tiden är ägnat att gynna de här globalistintressernas enskilda nytta. Och det är en farsot som inga länder har råd med längre. Och man tänker göra sig av med det här. Men som jag sagt tidigare, det går alltså inte att göra det bara med liksom sådär. Utan det måste någonstans också ske koordinerat över det verksamhetsfält som de här intressena agerar på. Och det är klart att det är ju lite stramt i USA. Och det strama, det handlar om att det kommer teknisk bevisning nu som kommer nerifrån de här olika countyna och i delstater där man nu konstaterar att det här är faktiskt allvarligt. Och det är, som vi har sagt tidigare, det är alla upptänkliga form av fusk man har använt sig av för att åstadkomma den situation som den svenska etablissemanget i Stockholmsbyråkratin så väl eller beredvilligt har understött, alltså att tidningarna och medierna utsåg den amerikanske presidenten långt före det att det här elektorskollegiet trampade i samma klaver. Och det här har ju naturligtvis, som vi också har sagt massa gånger, varit en stingoperation. Alltså det här har varit planlagt långt före Donald Trump. Han blev inte president bara plötsligt och sen kom man på att han måste göra någonting. Så var det inte, utan det här har varit planlagt väldigt länge. Och man har, som jag sagt tidigare också, man var tvungen att köra det här över de valprocesserna som har varit för att då exponera vilka intressenter och vilka deltagare som är delaktiga i det här jävla träsket då som ska dräneras. Och det är väl ingen som behöver tvivla ens eller tänka efter ens, det är bara att titta sig om i det svenska medielandskapet och se vilka som har överhuvudtaget lyft ett, jag vet inte vad, för att försöka upplysa om hur det här egentligen ser ut i verkligheten. Och det kan man ju säga så här, den politiska adeln eller så att säga besättningen i horhuset, det kan ju bara konstateras att det hörs inte så mycket från den bänken, helt enkelt av en anledning. Vad kan det bero på? Ja, det kan ju bero på naturligtvis att man är helt komplett jävla körd i skallen, då naturligtvis kan det ju göra. Och det är ju det ett skäl, det andra är ju att man är liksom medveten och sen är man rätt så moraliskt tappad då. Det är ju den andra varianten, men det är som sagt den första delen i det här, att man är helt körd i skallen då, eller körd sådär. Det är ju ingen, så att säga, det är ju ingen vidare meritering för att ägnas åt någon form av ledarskap på det viset och upplysning till vidare ledning och upplysning. Det är uppenbart då att det kommer leda lite snett. Det behöver man inte ens diskutera. Alltså då är man kategoriskt olämplig i den meningen. Jaha, och i Sverige har vi ett Indien som alla vet från Axel Oxenstiernas dagar när den här Stockholmsbyråkratins födelse tog rum och i tiden. Vi kan väl, ja, reseförbud och avspärrningar kan bli verklighet. Norrbotten är sämst i Europa. Och ja, vad kan vi säga så här, att behovet av folkbildning, det är i alla fall inte minst i Norrbotten. Det tror det var så. Det har nog spridit sig en del korruption där genom åren och sättet man betraktar tillvaron på, ja, kan nog misstänkas för att vara en smula egennyttigt vid det här laget. Det har funnits lite tid till att utveckla den typen av livsåskådning. Jag tror inte i och för sig att lattemorsorna på Söder är någon, så att säga, någon större succé
ur det perspektivet heller. Men ja, det lär ju visa sig med tiden vad som är vilket i de här sammanhangen. Och det kan man väl säga så här, att numera får man faktiskt anse att svenska medier är försedda med ett stackel, och att det är i princip öppet vilken typ av opinionsbildningseffekter man söker med den information som man förmedlar. Och ja, det blir ju mycket, mycket dramatiskt dygn för dygn nu. Det är ju inte små saker precis som händer. Och Sverige har den roll det har då. Jaha, och ja, Hanif Bali förlorar körkortet, försöker Kajal Marcus med. Och han försökte övertyga polisen om att han har bytt kön. Man kan väl säga så här att Marcus Oskarsson har nog faktiskt också stackel på sig. Och ja, hela den här skocken människor är ju en rätt så moraliskt deprimerande församling att titta på, alltså. Om man säger så här, charm är väl ändå inte det begrepp man först kommer att tänka på i de här sammanhangen. Och det kan man ju kanske fundera lite på också. Hur kommer det här sig egentligen? Att visserligen är det ju liksom en klar poäng då att kunna väcka känslor hos andra, alltså få känsloanslag, och sen så kanske leda den känslan och så att säga förklara grunderna för den och så nå en resonans den vägen då. Det är ju liksom ett metodval man kan tänka sig. Men varför är det så kategoriskt på så vis att ja, svenska politiker är på något vis stereotypen för vad ska man säga, det könlösa, gråa, folkbyråkratiska, eller? Varför är det så? Ja, och sen visar det sig naturligtvis att det är helt ruttet under då, naturligtvis. Det kommer ju fram med tiden då i ett förändrat informationsrörelseklimat, så är det ju absolut. Och det är ju lite speciellt det här när de här ska då försöka utgöra någon form av kuliss i förhållande till varandra då, och liksom visa att det är det ena eller det andra. Och som sagt, i det här är det två stora, så att säga, kallar det för opinionsbildningsmässiga plattformar som har varit igång under lång tid. Det ena är ju naturligtvis det här amerikanska valet då, och som sagt, det är en stingoperation. Och sen har vi den här covidiotin, och den ingår i den här stingoperationen då. Och som vi har sagt, vi har inga större ambitioner att lägga några virologiska aspekter på det, just av det skälet faktiskt. Det är ju liksom, det är inte så att man inte har sett det komma, om vi uttrycker det som så, men man är också av nöden tvungen att spela det kortet, eller den vägen, hela vägen ut också, för att kunna exponera det här. Och så att säga, det är ju en global företeelse här, och tar man inte tag i det på alla håll så kommer den att gro och växa, den här metastasen, någon annanstans. Sen knackar den på dörren, dolt eller inte, förr eller senare. Och den svenska kändiseliten, eller vad vi ska kalla det för, tungviktarna, som finansierar ny vaccinationskampanj, vägen ur pandemin, kavla upp armarna. Ja, vad ska vi säga? Det är väl bara gummihandsken som fattar där och bend over då, så. Det är väl ungefär det här, och så vaselinburken då såklart. Det är en lista att minnas man lägger upp i det här, och det är värt att poängtera helt enkelt att det är naturligtvis någonting som inte kommer vara meriterande i vad som kommer. Det är någonting som är helt givet. Det blir som vi har sagt. Och återigen, det är för jävla klent av våra, alltså säga, medmänniskor här i Sverige att de inte kan ställa sig upp. Men det är också konsekvenserna av vad som har varit i, så att säga, men den mentala träningsaspekten då, kan vi säga så, eller hjärntvättarperspektivet. Hur det är då? Och ja, det blir bara löjligt, och vi förstår, och allt fler förstår allt mer efterhand som tiden går. Och Myanmar så är det ju lite sådär
speciellt nu alltså. Det är Nobelprisande kort sagt. Så det säger vad Nobelpriset är för någonting det här. Rakt av alltså. Och det är någonting som världen också kommer upptäcka här inom alldeles snar framtid. Och man har från den här militärledningens sida upplöst den här Aung San Suu Kyis parti. Och ja, vi kan väl kalla den för Aung då, för korthetens skull. Och det verkar ju vara en riktig flåhabbare där, kort sagt. Det är en moraliskt tappad varelse av svensk modell, helt enkelt. Och vi återkommer till det här också naturligtvis, den militären, när det har pågått i helgen då, har det pågått förhandlingar i rättsliga sammanhang och man har uttalat sig kring det här. Och det är så att säga, vad ska vi säga, en liten karbonkopia eller en kanariefågel som ska fästa uppmärksamheten på den här situationen. Och den har ju sin like, fast i uppskalad form då, i den situation som råder i Amerikas förenta stater. Och vi måste ju någonstans också titta på vad är det som har hänt liksom över historien och hur långt bak måste vi gå för att komma till rätta med de här grejerna. Vi brukar ju, ja, från början då, eller tidigare så var det ju ganska korta perspektiv så där, men så får man gå längre och längre. Och sen har vi ju kommit längre tillbaka då, då är vi bak då ungefär där vid 1809 och den högsta domstolens fulla införande och de här grejerna, och sen när man tog hit borgarkungen istället så där. Och där någonstans så kan vi säga då att vi har någon form av idé om att vi måste minst tillbaka dit då, men det räcker nog inte riktigt heller. Därför att man kan säga så här, det amerikanska frihetskriget var understött då av Gustav III, som i och för sig var ett barn av sin tid, men ändå hade en del rediga idéer ur ett humanistiskt perspektiv. Även om han så att säga hade en, ja, så att säga, rätt så speciell självbild skulle vi kunna säga så där. Men ja, den tiden var den tiden, så det är svårt att säga. Men är det här, han var en riktig psykopat alltså med dagens HBQ-tuellare, ja, mått mätt då, det är så. Och vi får nog tänka oss någonstans att vi har ju faktiskt ingen konstitution värd namnet i de här sammanhangen till att börja med. Vi har ingen alls alltså. Om man säger The Founding Fathers i USA, de hade ju någonstans en tanke om vad de ville skapa i det här, och sen gjorde de det då, och sen så förfelades det här och infiltrerades och korrumperades och så vidare. Och vi har ju liksom inte gjort den delen än. Vi har ju liksom aldrig haft något styre som befolkningen har, i någon egentlig mening haft. De har aldrig haft en chans att påverka ens. Det har ju i det här landet då, i, ja, det var väl lite sådär svajigt kan vi väl säga, men inte egentligen någon större, ja, det var samma ändå då, liksom för mellan, ja, så att säga, om vi säger att morden på Gustav III och fram till mitten på 1850-talet eller sådär, då, ja, där var det liksom, syntes det väl möjligen inte lika, men det var ju ingenting bra ändå då. Och sen efter det så har det mer eller mindre varit raka rör på samma sätt, där då så att säga det blir någon form av explosion av den låtsas offentliga makten under de här enskilda intressena. Och folk får någon form av idé om att vi har verkligen någonting att säga. Nej, de hade ingenting att säga någonsin i de sammanhangen. Och det här har vi gått igenom då, till exempel på den här framväxten av det moderna underrättelsetjänstkollektivet och den djupa staten då, i den här föreläsningen. Som ni gärna får sprida. Och den börjar ju då i början på 1900-talet. Och i och för sig så är ju tiden mellan då 1850 och 1900 väldigt viktig också. Men det går som sagt inte att ta allt på en gång, utan man får ta det i delar. Men de stora dragen är ju vara med om vi håller oss till 1900-talet med framväxten av de här två världskrigen. Och framväxten av det kalla kriget. Och så vidare i skuggan av det valutafinansiella system som sattes på plats 1931 i och med etableringen av BIST, eller Bank of International Settlements.
Och konstruktionerna bakom det här och vilka faktorer som har spelat roll då med att England var tvungen att lämna guldmyntfoten. Krygers imperium var tvunget att haverera. Och ja, vi har ju räknat upp ett antal faktorer då i de här sammanhangen. Det är i också, vad ska man säga, någonstans så måste man liksom acceptera att de här förloppen, de har faktiskt ägt rum. De här parterna har varit inblandade. Alltså de tyska bankernas renovering eller reformation då i de här sammanhangen. Och då var det ju så att de här, BIS var ju med alltså över hela resan när det gäller Nazityskland och det här. Och att säga att inte Nazityskland var någonting som existerade på grund av de företagsintressen som låg bakom. Det är ju som hål i huvudet. De hade kunnat stoppa Adolf Hitler på minuten om det var det. Det var liksom inget annat. Det här höll på att ta sig en allt för stor exponering. Och därför var man tvungen att dra ner det här på det viset. Att det gick som det gick i det här. Och de här intressena har naturligtvis infiltrerat överallt. Globalt. Och vi ser många trevliga exempel på, eller trevliga, bra exempel på att det här håller på att komma upp till ytan i ljuset av verkligheten. Och i Georgia så är det en domare som nu påkallar en forensisk undersökning av Fulton County. Och ja, vad ska man säga? Då är det ju som det är. Då är det som det är. Och den kommer att hitta. Eftersom det här är ändå en stingoperation. Och de har redan allting. Så är det här ändå bara metoden för att göra den informationen som man redan har till någonting som kan användas för exponering med en rättslig grund. Det är skillnaden. Och det har varit nödvändigt att göra som man har gjort, såklart. Och ja, inte ett enda ord i svensk media om det här naturligtvis. Och det börjar ju bli rätt så uppenbart för allt fler. Och här i Sverige får vi väl använda, eller får man använda de metoder som faktiskt står till buds. Och det kan även vara så att det här är avsaknaden av information som folk måste upptäcka. Fan, det står ju här. Den här är ju ändå, ja, så. Och varför tar inte medierna upp det? Det är oviktigt. Alla berörs ju. Och exemplen blir bara allt mer moraliskt och intellektuellt hårresande. Och det kan man ju tycka är trist, men det är nu en gång så att vi har den befolkning vi har. Och vi har oss själva att skylla att vi inte har tagit tag i det här i en tillräcklig omfattning för att upplysa våra medmänniskor om att det här är fel. Det här är inte rätt. Och som sagt, som jag sa inledningsvis, det är också så att de här människorna som har då förtroendeposter inom samhället, de får faktiskt räkna med att deras tystnad kommer att bedömas för vad den är och ingenting annat. Det måste de ha klart för sig. Och det är klart att det blir allt mer bråttom till dörren nu när många märker att man är på totalt fel sida om skiljevägen. Så är det också. För det går ju inte att komma sen efteråt då och vara en förtroendeposition i rättssystemet och sen ha sagt ett jävla ord om det amerikanska valet, som är alltså det viktigaste valet för västerlandet då, i den meningen. Alltså det ska ju vara förgrundsdemokratin i så mått då. Och där har det alltså varit den största valbluffen eller bedrägeriet mot den amerikanska konstitutionen under så länge det har funnits. Det är ju inte ens nära något annat. Och hur ska man förhålla sig till en människa som samtycker till sånt? Jag menar, om man inte klarar av att se det, vad som hände där borta, när det faktiskt finns människor här som har sett det hela tiden och dessutom påtalat det
öppet. Jag menar, vilken typ av förtroende förtjänar de här människorna egentligen? Nej, de får nog finna sig lite i att det blir en hel del bedömanden innan de ens, ja, vad ska man säga, tillmäts något värde. Det ska nog förklaras ordentligt varför egentligen det här blev som det blev från deras sida. Och det ska ju alltså vara någonting som går att godta som en ursäkt alltså. Inte bara en förklaring alltså. Det är inte trovärdigt. Det har varit möjligt att se. Det har varit helt uppenbart under en längre tid nu. Men lika förbannat. Nej. Det är plånboken. Det är guldgrävarspänsten. Det är att byxa stålarna som gäller. Det är egennyttan. Ja men fine. Men skyll dig själv då. Du satsar på fel häst. Det är bara så. Man kan ju i princip säga allt du har som rättigheter är förverkat. Du har ju svikit alltihopa. Det är ju så. Det går ju egentligen att dra hur långt som, men det blir ju inget bra om man gör på det viset. Men det finns så här, skälig grund för det. Det är oerhört allvarligt att bete sig så här som den svenska, ja, garnityret eller etablissemanget eller då kort sagt Stockholmsbyråkratin på det sätt som man har betett sig i det här. Det är oerhört allvarligt. Det har ju fört med sig massor. Det är ju inte så att de här enskilda intressena inte har skapat krig, elände, lidande och fan och hans mormor. Så är det ju inte. De har spelat dubbla sidor alltid. Ja, alltid. Och det kanske man ska tänka på. Att ha suttit och antingen varit tyst eller till och med aktivt agerat för att underhålla det här. Men det är inget smickrande. Inte på minsta vis. Ja, det är allvarligt för Joe Biden, säger man. Och han pressas av demokrater till vänster, naturligtvis. Det är ju tanken naturligtvis då att med Joe Biden så ska det rensas mycket skit då. Och frågan är hur länge han pallar med det här spektaklet. Och ja, innan tillträdde januari har ju Bidens fokus på Ryssland, Kina och Iran och det här 11-dagarskriget mellan Israel och Hamas. Då tvingas han tänka om, skriver Reuters. Jaha, och det har blivit till Bidens administrationens första utrikespolitiska kris. Och som sagt, det här är en stingoperation. Joe Biden är en del av den stingoperationen. Han gör som han är tillsagd, helt garanterat. Han har inget som helst inflytande över militären i någon egentlig mening. Och vi ska komma tillbaka till det, för det här var ju ända sedan i fredags. Det är ju lång tid sedan i de här sammanhangen nu. Så visade det sig sen att sen kör man ju upp den här kanariefågeln. Och det är militären i Myanmar som gör det då och förklarar varför. Och ja, vad ska vi säga? Det är bara att förstora upp bilden lite, så har vi situationen i USA. Fast den är ju lite mer komplicerad eftersom då Amerikas förenta stater eller Washington då har varit den vita handen i det här orkansiktet där. Och ja, det ska man väl tänka på nu faktiskt. Men i alla fall, de till vänster i demokratiska partiet då, de är tjuriga då på Joe Biden eller underlivsporslinet, för de tycker då att han ska ha en hårdare ton mot Israel. Och det här håller ju på att bli en, ja, riktig katastrof för Joe Biden i de här sammanhangen. Och det demokratiska partiet kan vi nog börja betrakta som någonting som är lite otidsenligt helt enkelt. Vad det blir kvar, ja, det återstår väl att se. Men visst, det finns säkert en och annan demokrat som är, så att säga, med i matchen på det viset och ändå har sina värderingar som den har. Men jag tror att vi ska nog inte bli förvånade om man får börja om helt och hållet med någonting som inte är lika kontaminerat av den här korruptionen och egennyttan. Det är ju rena jävla lyteskomiken ur det perspektivet som det är idag. Jaha,
Och norska forskare tycker att det är inga temperaturökningar i Antarktis på 40 år då, och det är väldigt stabilt. Och ja, Antarktis där med drottning Mauds land, det som vi har sagt, det är väldigt, väldigt speciellt med den här annekteringen i tid och den tid där man från Nazitysklands sida då helt plötsligt skickade ner den här Schwabenland för att, så att säga, utforska där nere. Och det kan man ju tycka är lite eljest. Och i det sammanhanget ska man ju inte glömma bort då invasionen av Norge och vilka krafter som egentligen ligger bakom det i det sammanhanget. Och vi kan väl säga så här, det var enskild vinstmaximering som verkade ledande då, och det är samma enskilda vinstmaximering som verkar ledande nu. Och ja, det behöver vi inte dra, så att säga, själva slutsatsen vilka intressen det är. Vilka som ligger bakom den här, så att säga, temperaturökningsforskningen i grund och botten tidigare, ja, det är de som behöver då, så att säga, en klimatkris för att kunna skaffa smink till grisen, för att göra det politiskt trovärdigt att man inför olika åtgärder och på samhällen i smått och stort, och ja, gärna på global skala. Det här är naturligtvis någonting som man har planerat under väldigt lång tid. Och ja, vilka kan det vara? Behöver det nämnas? Nej, det gör ju inte det. Det är ju bara det, den lilla jävla detaljen. Att nu börjar resten av världen se det här. Och jag lovar, vi kommer stå som rundningsmärken om vi inte får fler att resa sig upp nu. Och därför kanske det inte är exakt, vi kan tycka att jävla svin liksom sådär, men det är nog bättre att ha dem med sig nu och reser på sig, och sen får man väl, så att säga, diskutera efteråt vad. Men inte i brytögonblicket så är det nog inte lyckat att, ja, de som vill kliva över ska inte hånas för det då. Så är det också. Därför omvärlden kommer inte ha en förlåtande attityd i någon verklig mening. Alltså, varför skulle de ha det för? Alltså, vi har ju spridit ond, bråd, död, lidande, helvete, plundrat och haft oss. Sverige då. I den meningen att vi har faktiskt medgivit och via våra valda politiker då har understött den här typen av jävla skitverksamhet. Som har kostat hur mycket som helst för resten av världen. Och jag tror inte vi ska ta det som intäkt för något positivt ur ett omvärldsperspektiv. Jag tror vi ska ge fan i den delen helt enkelt. Jag tror det är bra om vi försöker hålla oss så mycket till verkligheten som det bara är möjligt nu. Faktiskt. Ja, vad händer i guldregn över stan med Karl Gärer, kanske man skulle dragit på här, men det gjorde vi inte. I alla fall, den här Sobi-vdn efter kursfiaskot då, det är ju naturligtvis ett sånt ja, investorföretag. Och i det här fallet så är det då guldregn över den här Sobi-vdn efter kursfiaskot, och nu växer kritiken mot Investor. De andra ägarna tycker det där är jättekonstigt, och så säger de, det är bara Investor som bestämmer allting. Ja, så verkligen. Ja. Eller som man sa från Investorsidan en gång, att vi har preferensaktier. Jag skrattar hela vägen när jag går och röstar åt pöben. Ja. Det är ju vad det är nu. Och, men vad är då själva grejen med det här då? Och varför är det så viktigt vad den här Sobi-vdn har gjort då? Det ser inte ut som det är något bra för företag, men någonting har han ju gjort. Kan han vara en del av ett större spel då, kanske på något vis, i de här sammanhangen? Det kan det ju vara, möjligen. Eftersom det verkar så märkligt för de andra ägarna egentligen. Då är det väl rimligtvis att vad han egentligen har gjort, det ligger utanför deras horisont i de här sammanhangen. Det kanske man ska tänka på.
Och det gäller ju som sagt att verka utan att synas. Och att han skulle belönas i största allmänhet bara för att de inte hade något annat att pyssla med just den dagen. Det... Nej, det tror vi inte på, helt enkelt. Så är det med den saken. Och ja, det är ju som sagt, det är allvar när Vladimir Putin säger att han ska se till att tänderna står som en snöstorm i halsen på alla som beter sig aggressivt mot Ryssland. Och det gör ju han då som en, så att säga, för att föregå vad som komma skall. Och det kan vi väl utan vidare säga då att det kommer det ju, och det blir ju mycket nu. Och ja, det är väl inte exakt så att man kan tro att statsministern då, eller svetsloppan i det här landet då, med samma intellektuella tyngd som en dylik är, ja, han är nog inte på väg att vända, om vi säger som så. Alltså han är hussetrogen, han är en trogen hund på det viset, det kan vi nog utgå ifrån. Och ja, när han blir kallad till EU-möten här, de lägger om agendan på det mötet, ja, då är det ju som det är, men det återkommer vi till då. Och ja, om det undras då hur en förlorare styr då samtidigt och som det hotas med utslagna tänder på länder och aggressorer och sådär, ja, då vet man nog nästan säkert att redan bara utifrån de två små parametrarna så vet man någonstans att det här är koordinerat. Alltså det händer inte utan anledning. Så. Och vi har i samma andetag, höll jag på att säga, men i alla fall här i Sverige då, så har vi då, ja, covid-19-koman då som håller på. Men där börjar det ju faktiskt lätta betydligt nu. Folk börjar ju förstå att det här är ju någonting som är märkligt. Och ja, det finns ju en hel del saker som borde få folk att faktiskt tänka efter kring det här och liksom, ja, inte eller så att säga, agera så i affekt. Och som sagt, alltså den här covidiotin ingår i den här stingoperationen, och det är helt säkert ur det perspektivet att den amerikanska militären skulle aldrig gå med på att det vart någon form av storskaligt, ja, virologiskt angrepp, alltså, eller med biologisk krigföring, alltså så. Det verkar helt otroligt, helt enkelt. Däremot kan man ju lätt föreställa sig att det är ju ganska bra med registerhållning i de här sammanhangen, och vederbörande som har då gått med på den här typen av tillställningar som de här vaccinationerna, de, ja, det ligger inte långt bort att tänka sig att de demokratiska rättigheterna, de är så att säga satta under förvaltning för vederbörande. Ja, intills dess att det uppvisas en annan form av, ja, ska vi kalla det för värdegrund. Så. Och överlag så kan man väl säga så här att det pratas ju mycket om det här med värdegrund och så att säga grundläggande värderingar. Och, eller som vi brukar säga då, känslogrundande värderingar. Och det kan man ju tycka är, ja, vad det är. Men det är ju ändå så att vi ska nog akta oss för att lita på människor som inte har sagt till om hur verkligheten har sett ut under resan fram till hit. Det bär inte den moraliska trovärdighetens prägel, om vi uttrycker oss lite stillsamt. Sådär. Så det är bra att tänka på nu. Och det flaggas ju lite hit och dit för de här covid-19-fasonerna, och ja, det är motsägelsefullt och det är motsägelsefullt, och det är som åsnan mellan hötapparna, och ja, de som ska bli fångade av den här, de här trolleriformlerna, de tycker ju liksom att det börjar ju bli lite eljest, helt enkelt. Och det med all rätt, såklart. Jaha, och ja, man tycker då från svensk myndighetshåll att det är
bra om man kan låna personal från grannländerna för att lösa vårdkrisen. Och ja, varför inte bara privatisera allt då? Det har ju varit som framgång hittills med den här privatiseringsiven. Det har ju blivit jättebra. Mm. Men det som är så fint med det här, det är ju det att om man tar Amerikas förenta stater som, ja, så att säga, parallell i det, så kan man ju säga, där har ju det växt underifrån och upp, och sen har efter ett tag så börjar ju överbyggnaden att växa ordentligt, alltså det, så var det ju helt klart. Men här har det ju inte varit så, här har det ju ändå varit då statliga verk och sådär som, ja, i alla fall gav sken av att ha någon, innehålla någon form av tjänstemannansvar och så vidare och så vidare. Sen skulle de plötsligt bli vinstdrivande och sen skulle det privatiseras och det skulle vara, ja, bolagisering och hela vägen där. Det är ju kanske någonting som vi skulle fundera på lite mer. För vi har ju faktiskt den fördelen att vi har en, så att säga, en känsla av att det här ska, ja, vara någon form av samstruktur. Alltså för ett samhälle och så vidare. Och samtidigt har vi ju då en infiltration eller en korruption av, ja, det moraliska självbildsskapandet hos befolkningen, så det liknar fan ingenting alltså, och därför är det knappast möjligt att släppa det då, som så här, vi låter det här vara vilda västern då ett tag och se hur det stabiliserar sig, och det är så, så alltså, nu är inte tiderna som det var på vilda västern-tiden. Det kommer att bli helt andra effekter alltså, när man så att säga klarar av att bilda liga lite storskaligt och klarar av då så att säga att göra strategiska överväganden och kanske till och med hålla, ägna sig åt strategisk militär operativ verksamhet, då är det ju någonting annat som står för dörren helt enkelt. Då är det en helt annan fråga, och det är nog ingen bra lösning för det här landet helt enkelt. Det ska vi nog akta oss för att pröva den vägen, om vi kan välja en mer fridsam väg framåt. Om vi vill minska lidande och armod helt enkelt. Jaha. I ett optikskapande syfte då så konstaterar man att man ska ha den största flottövningen under den här generationen. Den kommer innehålla då 2000, eller 25 000 personer, och det kommer vara över 17 tidszoner. Och det är ju lite sådär som man tänker sig att det måste väl för fan folk tänka till här. Alltså, vad ska man öva för något då? Det ska vara så att säga, ja, koordinationsövning då. Mellan olika sjöstridskrafter och så vidare. Och det här går ju ut på då i princip att hela världen angriper USA då. Och därför övar man borta i vattnen hos andra länder. Mm-hmm. Försvarsmakten. Ja. Men det är som sagt lite som det är med det här. Vi har också ett försvar i Afghanistan till exempel. Det är ju som det låter faktiskt. Jaha, man har den här båten i Suezkanalen under lupp fortfarande. Och vi vet fortfarande inte riktigt vad det här är för någonting ur alla perspektiv. Det vet vi inte. Vi har helt klart fått se konsekvenserna av vad det här kan tänkas innebära för världshandeln och, ja, sjötrafiken då. Och hur viktiga de här strategiska förträngningarna är då för världshandeln och vilken roll som kontrollen över dem spelar. Och det är klart att det är väldigt olyckligt då om till exempel hamnmyndigheten eller då motsvarande i Suez då är korrumperad till exempel. Det är ju ingen bra grej. Det är det ju inte. Och det är heller ingen bra grej om det här används på ett sätt som inte verkar till allmänhetens bästa för alla länder också. Alltså. Så är det också. Det är ju liksom, egentligen så kan man ju säga så här att, ja, det kostar så här mycket att åka runt. Det kostar $1 mindre att åka igenom. Du kan ju välja liksom. Ja. Så. Ja, det är ju lite tråkigt det här att konstatera hela tiden att det är inte så mycket som har varit sådär jättebra. Och vi konstaterar ju också då att
Svensken finns inblandad överallt och svensken bakom vaccinet mRNA är ett genombrott. Det är ju som det är med den göken och ja, jag vet inte faktiskt. Det finns alltid en svensk i de här sammanhangen. Och det gäller Pfizer då, BioNTech och ja, forskningschefen där till exempel. Det är alltid en svensk inblandad överallt och som sagt, man stängde den här maktfunktionen ganska tidigt då, 2016 fick man ta kvar det där, för där kunde man se hur investorsförgreningar gick både hit och dit med olika styrelsepositioner. Och det var väl lite tråkigt kanske. Men som jag sagt tidigare, det enklaste vore väl då att man från så att säga Donald Trumps sida såg till att få upp den här igen. Och i funktionsmässigt skick, då skulle ju det här gå betydligt snabbare. Och då skulle man se vad Börje Ekholm håller på med i olika bolag. Man skulle hitta Carl-Henrik Svanberg direkt och man skulle se hur de här hade rör sig inom olika strukturer. Och vad de här strukturerna i sig då hade inneburit för det lilla kluster eller den kärna som de här gökarna tillhör då. Det hade varit mycket enklare och därför försvann det givetvis, självklart. Men det kommer ju tillbaka i en eller annan form, helt säkert. För att lämna det lite mer allvarliga och gå in på det lite mer löjliga, men ändå inte, så konstaterar vi då att Eurovisionen då, den skapades ju som ett gemensamhetsskapande moment då för då öst mot väst, alltså i kalla kriget då. Och det var ju fantastiskt bra, tyckte alla då. Eller kanske ändå inte, men ja, det blev ju i alla fall så. Och ja, det var ju vilka som ville ha det här kalla kriget egentligen och som tjänade mer på det än vad de hade tjänat på sin egen förbättrade affärsmoral. Det börjar ju bli ett ganska känt faktum globalt sett. Och nu gick det inte så bra, men det spelar inte så stor roll. Det är inte det det handlar om för svenskt vidkommande och just den här själva felodimestivalen. Utan det handlar om är ju politik och vi förlåter er aldrig, sa ju Margot Wallström till britterna angående Brexit då i de här sammanhangen. Och ja, vad fan ska man säga? Det är 0 poäng till UK då, och Nigel Farage han tycker då följriktigt då att ja, vi måste lämna globalisternas revisionsfars liksom. Ja, jag vet inte, går inte att säga så mycket mer uppenbart utan att skedmata, och då är det meningslöst för det är ändå borta på. Är det inte fäst bakom en egen tanke så är det ju inte, eller på en egen tanke, då är det ju inte någonting. Det är det skedmatning eller innehållsförteckning, uppläsning, och det är inte värt något. Det sker helt utan eget beaktande och det är helt värdelöst helt enkelt. Vi drar oss till minnes att Sveriges Radio tog upp en gång i tiden då att den syriska regimen, kallar man det som vanligt för då, redan då, de använder Ericsson-teknologi. Och Ericsson kunde ju naturligtvis inte ta ansvar för det här. Ericsson blev naturligtvis kvar i det här, för de ville inte försämra situationen för ja, den syriska oppositionen då, sådär, och så vidare, så vidare, så vidare. Ja, men det var ju lämpligt då. Och därför tog man ju upp det här också redan. Såklart. Den som vann den här historien med revisionen, och det var måneskin då, alltså ja, månsken på danska då, eller moonshine på engelska då, eller hembränt på svenska då, då. Och eller som då ja, folkkonjak, som Per Albin Hansson sa i sin demagogi groggy vals. Ja, det är ju lite synd om det svenska musikundret, kan man misstänka då i det här. Och det här schlagertramset då, då, även om det kan i och för sig ha sin ja, charm ibland möjligen. Men det är slut med de där tiderna nu. Det här är liksom bröd- och skådespelsbusiness på inte hög nivå ens. Det är riktig jävla innehållslös rappakalja i den meningen.
Och ja, vad ska man säga? Det skapades av det, av den anledning som det skapades, så det är vad det är. Och nu är det lite mer slut med den saken. Och ja, och i SVT säger man då att det här moonshine eller måneskin då är precis vad Europa behöver just nu. Och ja, man andas lite ansträngt, förstack lite draget. Ja, det är uppenbart. Det är inte så bra för den här Christer Björkmanska andan. Det är inte lika bra längre. Och väl så faktiskt. Då, bara för den sakens skull, så kan man väl säga så här att Greta, hon ger sig in i nästa radda med lögner, höll jag på att säga. Men hon tycker att på biodiversitetens dag så sitter hon och för fram propaganda för monokulturer och förlust av biologisk mångfald och matjord. Det är ju lite som det är, och det kommer naturligtvis inte att falla i god jord, då får man så lite göteborgs säga då kanske. Det är ju så att Greta är en marionett, och det är inte för Bill Gates, och det är inte för Rockefeller, och det är inte för Soros. Och nej. Det var någon som kunde få upp dörren till Davos. Det var någon som kunde få upp dörren till påven. Det var någon som kunde få upp dörren till var helst i världen. Det måste vara någon som har ett närmast otroligt inflytande i alla dessa länder där Greta har kunnat röra sig som hon har gjort. Och få den behandling som hon har fått. Greta, en liten tjej från Sverige, så satt och strejkade utanför sin skola. Tänk så konstigt. Vad kan det vara för individer som ligger bakom det här? Det är väl konstigt. Vi har gjort en, vi, Johanna har gjort en förtjänstfull bild på det här med en herr Jakob Wallenberg stående med dockan Greta i sina marionetttrådar helt enkelt. Det är ju vad det är, och det är inget annat. Och har aldrig varit någonting annat heller. Det är ofta den här diskussionen om religion kommer in i bilden, och i vissa diskussioner i det här börjar komma upp nu att det här kriget som var då, det arianska kriget då, eller synen på kristendomen som sådan börjar liksom komma tillbaka där. Och naturligtvis så kommer det en massa historier om det är Gud och det är utomjordingar och det är fan och hans mormor i de här sammanhangen. Och det är ju lite förargligt kanske. Det finns inte så mycket när, ja, utom individen så att säga, för individen. Det finns inte individen för sig själv, så finns inte individen alls då, och så vidare. Så där, och självbetraktelse är vad det är i de här sammanhangen. Så. Och ja, det måste finnas två individer för att religion ska kunna finnas. Sådär, och de här lite mer filosofiska aspekterna på det här, det är någonting som är något alldeles sagolikt eftersatt här i Sverige. Det är hart när omöjligt för människor att tänka i de banorna. Och, eller kanske som Åsa Nisse säger det, den, ja, när det gäller riksbanksdirektionen där, att ja, förmågan till höjd på det abstrakta tänkandet, den är lite begränsad kanske sådär. Ja. Mm. Men det går inte så bra för centralbankerna heller, så det är väl kanske en följd av det då, möjligen. Ja. I frågan Bitcoin så är det bråk med Skatteverket. Vederbörden har tydligen bedrivit någon form av butik också i Köping, där man har tagit emot så att säga, kryptovaluta som betalning, och då kom ju genast den här frågan in då, så är det möjligt att tvätta pengar på det här viset då kanske? Det kan ju faktiskt säga, ja, om man tänker till där då, så det kan ju vara så också. En tvist med Skatteverket har han, och ja, han har omsatt 23 miljoner då på den här, på mining då, och säger han då, och ja, mining och handel då, och det är väl kanske lite sådär. Ja, jag menar, det är rätt så stora enheter i Kina som har hållit på med det här. Så de drar ju liksom alltså procentandelar av, eller ja, vanliga länders energiförbrukning, alltså stora delar alltså. Sådär.
Och han hade då ett bergrum då i Köping där som han satt och minade i liksom. Ja, redan där tänker man kanske att det verkar ju inte liksom sådär va. Det innehåller nog några mer parametrar ändå trots allt. Det tror vi nog på. Men det är som sagt ingen stor fråga sådär att det är, ja. Det är som det är. Han, ja. Det är klart att skattemyndigheten gör vad de gör av politiska skäl, givetvis så. Och det är ju en lika korrumperad myndighet som alla andra myndigheter i Sverige såklart. Alltså det är Stockholms byråkrati här som råder. Och ingenting annat. Och det är klart att det, alla de här frågorna är också känsliga därför att människor i gemen i det här landet, de har ju en idé om att det, ja, det kan ha ett värde det där då. Alltså, men värdet i sig, det består på marknaden. Så, men utan marknad, då har du ju inget värde. Alltså, det finns ingen användningsvärde i det på det viset. Det är inte, gör inte guld eller silver heller. Så det kan man ju tänka sig sådär att det kanske inte skulle vara så svårt att förstå. Men det är svårt att förstå. Det här är någonting helt otroligt svårt att få människor att släppa på det viset. Det är alltså människor som på allvar hellre skulle vara ensamma med allt guld på jorden, ensam människa kvar, än att, så att säga, byta allt guld mot en människa till för att få sällskap. Oavsett vilken människa det var. Det är liksom så illa det är i det här tillståndet som världen är försatt nu genom en rätt långvarig psykosocial indoktrineringsprocess. Jaha, det är dags att börja dra långa linjer över tiden. Vi kanske ska sätta ihop Doris Hopp, Leif G.V. Persson, Carl Persson kanske. Svensk maffiaverksamhet över tiden. Härstammade från Turkiet, Kurdistan till exempel. Verksamheten i Turkiet och Kurdistan, hur den historiska aspekten ser ut i förhållande till Gustav Oskar Wallenberg till exempel. Och så vidare, och hur det här sitter ihop ända fram till idag i princip. Det går runt, det går i cirklar, det går igen. Av en anledning. Av en anledning. Många parametrar är, eller tillräckligt många parametrar är oförändrade. Eller så uttryckt som tillgivna förutsättningar. Och ett upprepat beteende. Har man sett, har man sett, har man sett. Det är olika smink på grisen bara. Jaha, och det var väl en tråkig historia det här för Kajal Marcus. Överlag med euron, eller på att säga, men Eurovision. I synd om honom nu, det går inget bra. Det går helt värdelöst. Och som sagt, han sitter där han sitter på grund av vad han har gjort och ingenting annat. Och det kan inte vara så lätt. Det kan inte vara så lätt. Men som sagt, det är vad det är. Det är många sådana här mediala ikoner som kommer att få vad som rättmätigt tillkommer alltså. Så är det bara. En av dem är Jan Guillou som har fört ett liv och levande som inte alls är vad som har beskrivits i allmänna termer medialt. Så är det ju inte. Och det kommer att bli allt mer känt efterhand som tiden går. Inte tu tal om den saken. Han kommer också få vad han förtjänar och hans anseende kommer att bli vad han har förtjänat. Det ska man inte glömma bort det här. Det är rätt så bra att tänka på helt enkelt. Jaha, och polisen ska ju ha en ny bil säger de då och det där är ju någonting lite märkligt. Man kan tänka sig så här, om man ur ett opinionsbildningsperspektiv, så är ju det redan idag då med angående, eller så att säga, med avseende på den vägstandard och så som
råder i Sverige till stora delar i vart fall. Och man får nog anse att det där är nog lite mer en provokation än vad det fyller något annat syfte egentligen. Det är ju faktiskt en, man lägger då på förslag till exempel nu att man ska, det ligger en utredning på då hur man ska till exempel då när det gäller E14 så ska man ha då en hastighet på 80 km i timmen då. Det kan man ju säga är lite speciellt alltså. Det är samma hastighet som små vägarna bredvid alltså. Det är ju lite, det är en Europaväg alltså där, och den är inte så smal alltså. Och de, när den går igenom samhällen och sådär, då är det ju lägre hastighet. Så det är väl inte mycket att orda om. Men att ha generell hastighet 80 km i timmen på den typen av väg, det är speciellt alltså. Det är speciellt. Och mycket riktigt då i då folkdjupet, eller så att säga hos allmänheten, så är det någonting som skapar reaktioner. Och man får nästan anta att de här reaktionerna är en del av syftet bakom den här typen av informationsutgivning då, eller förmedling. Jaha, födelseland påverkar risken att dö i covid-19, och det är som sagt ingen dödlighet alls i Afrika, och det beror alltså på att de har så mycket mer D-vitamin skulle man då kunna tro då. Men ja, det får man väl se över tiden kanske då. Och ja, som sagt, det här med covid-19 är vad det är en del av stingoperationen. Och det kommer ju naturligtvis många tycka jättetråkigt, men det har varit likväl så helt nödvändigt, så det är bara så. Det har inte varit möjligt att göra på något annat sätt. Och då kommer vi till då vår käre ishockeyspelande Lukashenko. Och när då Vitryssland har då besegrat Sverige i hockey då, efter att Sverige hade förlorat mot Danmark. Det går inte så bra där med ishockeyspelandet nu längre för Sverige. Och det är klart att går det att betta på matchresultaten, så ja, finns det ju en anledning att spelare som så att säga spelar lite grann för pengarna, eller kanske mycket för pengarna, eller allt för pengarna, är så att säga lättare att samarbeta med i det här. Och ungefär som är fotbollen, och där fanns det ju ett program då som handlade om korruptionen och så att säga spelet på fotbollen, och visade då att det var ända ner till division 4 i Sverige som var mutat då, och det gick att spela på det här. Och då var det en engelsman som är expert på det här med spel då och spelkorruption, och han sa ju då liksom att det här har ju fotbollsförbundet har varit på Sverige i en evighet i de här sammanhangen när det gäller det här med muter och spel då. Och det är naturligtvis att det är ju fotboll, det är ju inte ishockey, för det är ju en jävla skillnad va. Det är ju bara fotbollsspelare som spelar för pengarna, det gör ju inte ishockeyspelare såklart då, eller? Ja, hur det är med den saken då. Och då tar han upp förekomsten av den här Stockholmsbyråkratin, och att de här jävla Stockholmsbyråkraterna, de har varit omöjliga att ha att göra med sitt överlägsna sätt och så vidare. Så där. Och det har varit ända sedan, ja faktiskt i mitten på 1600-talet då liksom. Och vi häpnar då och tänker stillsamt på den västfaliska freden 1648 och nationalstatens införande. Och det där jävla kalanka-tricket. Jaha, men nu är det i alla fall så att Vitryssland har spöat då Sverige i hockey. Och inte nog med det alltså. Det är, ja, nu är det uppenbarligen färdigkrattat i opinionsbildningsmanegen för så att säga den geopolitiska kommande utvecklingen. För nu byter man så att säga beteendemönster rätt så rejält då, utan då tvingar man fram en nödlandning av ett passagerarflygplan alltså med destination Litauen, och det har tvingats nödlanda då i Vitryssland, och där då snor den vitryska säkerhetstjänsten då en passagerare med flickvän, som jag uppfattar i alla fall. Och det är ju naturligtvis någonting som väcker världssamfundets stora glädje och hyllningskör. Eller inte så. Men det kan faktiskt Lukashenko räkna ut alldeles själv.
Och det innebär att det är någonting annat som man tänker sig nu. Det är någonting annat som ska förmedlas. Man kan tänka sig att Lukashenko, han har ju alldeles säkert någonting att berätta om telekombolaget Ericsson till exempel. Det borde han ju ha. Och det har ju varit känt i svenska medier och från Amnesty Internationals sida sedan jättelänge att de som har hjälpt då Lukashenko med de här valfusken som har ägnats åt i alla tider då enligt, ja, det är många källor då, så det är ju faktiskt telekombolaget och det är Ericsson. Den här övervakningen av oppositionella som Lukashenko har bedrivit då, det är ju någonting som Ericsson har tillhandahållit den tekniska grunden för. Och tidigare så sa man ju då från Ericssons sida att man så att säga kunde inte ta ansvar för, precis som man sa i fallet med Syrien och då Bashar al-Assad, man kunde inte ta ansvar för om så att säga teknologin man hade sålt missbrukades. Nej. Då så. Då vet vi det, och krigsmaterielinspektionen hade ingenting att säga, och ja, inte institutet för strategiska produkter heller, och ja, så att säga. Och för övrigt så gick ju exportkreditnämnden in och stöttade i den här affären i Vitryssland, och stöttade man alltså Siemens eller ABB Siemens då i Finspång. Det var väl lite tjusigt gjort faktiskt. Och ja, det är som det är, och ABB är som det är, och ja, det är liksom inte mycket att be för. Hur som helst, det går inte så bra i hockeyn, och nu har då Lukashenko ställt till vild palaver här. Och ja, vad månde bliva, det lär vi få se vad som syftet med den här manövern är för någonting. Och det är inte så där lite det här, precis. Han väcker hela världsopinionen och han gör det med flit. Varför gör han det liksom? Vad är det som ska komma? Det är ju nu vi börjar stå lite blinda. Vi kan ju säga så här, vi vet ju vilka gemensamma nämnare som återkommande är liksom bärande, eller vad man ska säga. Det är telekom, det är kraftförsörjning och de här storheterna då. Och ja, där vet vi i alla fall vem som är husse. Och ja, om det är bara det eller om det är ytterligare, det återstår att se. Men de brukar sällan ägna sig åt att bara slå två flugor med en smäll, utan det brukar finnas lite att välja på helt enkelt. Jaha, i USA återgår dit, och lite snabbt så att Tulsi Gabbard tycker att den här Chicagos, ja, borgmästare, hon har ju beslutat då att begränsa medieintervjuer med ja, med sig själv då till bara bli intervjuad av färgare då, eller färgade då, och hon så att säga exkluderar alla människor som är mindre bruna då. Och det kan man kalla för, det är en rasism det i sig då, och det är ju lite anmärkningsvärt, och det förstår alla. Det exemplet är ju nästan svårt att tro att inte det där var stacklat. Men hur som helst, det utgör ju ett pedagogiskt exempel för att skapa en optik som räcker till för att folk ska förstå att ja, men det här verkar väl ändå dumt. Så. Det måste vara så tydligt, fast det är oklart om det faktiskt räcker i Sverige. För här har vi redan minoritetslagstiftningar för lika behandling, alltså indelningslagstiftningar som fastställer indelningar. Och de här är ju liksom, det är ju som helt idiotiska grejer, alltså vadå? Vad fan börjar en sam och när slutar den då? Exakt var börjar den någonstans? Är det liksom en genetisk kod? Det måste finnas en saklig grund, ett intervall. Två gränssnitt. Det kan inte vara någon som bedömer det här eller tycker det där eller vill det där bara. Det räcker ju inte. Om det ska vara lagstiftning och man ska ha lika behandling, då duger ju inte sån skönsmässighet till grund. Och det måste folk börja förstå. Det här är inte exakt jättesvårt alltså. Sen naturligtvis finns det många som vill ha sådär, men det är en annan femma. Och det ska man nog akta sig för. Man ska akta sig för vad man önskar sig också, faktiskt. Ja, i USA så har vi den här åklagaren Durham, och han vet att hålla snattran, näbben stängd. Ja, det läcks inget från den förundersökningen. Och det är många som klagar, och det är det ena med det andra. Men nu är det ju så här också. Innan den är färdig
innan åtal är väckt vid en rättslig instans. Eller talan är väckt. Och i det här fallet handlar det ofta om brottmål. Då föreligger det ju i alla fall i Sverige och sannolikt även i USA också då förundersökningssekretess. Den blir ju inte offentlig förrän åtalet är väckt. Det är ju liksom det här att det återkommande under den här historien med Donald Trump då och det här valfusket eller vad man ska kalla det för då. Att det då återkommande är läcker från förundersökningarna, det säger ju faktiskt bara vad det säger. Det är ju det där kommer ju inte leda till någonting, det vet de ju redan innan. Annars hade det inte läckt så förbannat. Det är ju bara frågan om opinionsbildning. Och sen kan man ju säga så här, visst med korrumperade domstolar i hela programmet, ja men då går det ju att spela det här. Men det är också en sån sak som är så här, att kombinationen är ju olycklig då för förtroendet av, för systemet i det här. Och det är ju liksom den miss som har varit hela tiden. Hade man så att säga Müller, hade de mål i käften istället. Så. Då, ja, men nu drevs det ju opinion i alla möjliga jävla riktningar via medierna. Och lite samma tema som man naturligtvis har ägnat sig åt med då när det gäller det här med valet. Så att säga, när medierna ropar ut vem som är vinnare av presidentvalet. Det är liksom inte lektorskollektivet längre, det är inte dem alltså. Utan det är faktiskt de stora medierna som bestämmer vem som har vunnit. Och det här är ju någonting som gör att de stora medierna kommer få, så att säga, finna sig i att, ja, ha varit delaktiga i det här helt enkelt. Det är ju inte mer än så. Och det är ju inte så där, kanske så jätteintressant i det här läget när det börjar tas fram då, det har funnits en stund nu, men alltså när det verkligen börjar hopa sig med teknisk bevisning till styrkande av att det här har varit liksom det största bedrägeriet mot ett uppfattat demokratiskt system i den moderna människans historia och kanske människans totala historia. Faktiskt. Men det är ju lite som det är. Jaha, det har blivit lite tokigt över tiden det här och vi har ju poängterat under många år och undertecknad då kanske under kanske 2 decennier eller sådär att det här är, ja, lite dåligt med det här med pengarna helt enkelt. Det för med sig en massa effekter och nu behöver jag inte ta det igen. Vad det är för effekter och varför och så vidare. Det vet ni vid det här laget. Men det som har skilt sig nu under, om vi ska säga det senaste dygnet, är att Swedbank har börjat erkänna hur det här ser ut. Och det är ju lite anmärkningsvärt. Det får man säga. Det har inte hänt förut. Så, och då kan man ju säga så här att då är de antingen mogna för att ta diskussionen om de här effekterna då. Vad är det, vad innebär det här då? Om det är så här. Och om man säger då så här att de här känner ju då att den ackumulerade räntekostnadstillväxten eller räntan alltså, läggs på hög och växer med tid då. Då är det ju då liksom tillväxtkravet kommer de näppeligen undan va? Sådär. Och då är ju så att säga, då kommer skuldmätaren, den står bara liksom en bit fram på golvet alltså. Det är bara så. Och då är ju så att säga trovärdigheten för det här systemet i vad det är då egentligen. Det är bara liksom det inte har effektuerats i skallen på människor riktigt ännu. Och i den svenska befolkningens fall då så beror ju det ofta på att den egna guldgrävarspänsten och girigheten är vad den är då. Så de kan inte tänka sig då att, ja, ja, men de värderar till exempel, ja då blir det guld värt något då. Så det blir värt jättemycket mer pengar. Jaha, ja, det är inte pengarnas värde som blir mindre då. Men nu är det ju så att pengarnas värde, vadå, det är bara finansiell tillgångsprisinflation. Vad menar du liksom, hur ska du mäta ut det på den vanliga ekonomin? Ska alla sluta jobba då bara för att sitta och spara på guld? Eller hur fan tänker du liksom? Det är ju det här alltså. Som det är det här med att det måste finnas en realvärdeproduktivitet då. Och den ska helst då vara man ska jämföra den per individ och ytenhet eller motsvarande för att få liksom någon form av relationsrelevans i det här då. Eller adekvans heter det då. Och det är ju, ja, det är ju ett stort steg för dem att ta. Det är ju det. Men
Å andra sidan kan man ju säga så här, det kanske är även så att man mer eller mindre tar ner flaggan i det här sammanhanget. För att nu, det ska inte uteslutas att det är så faktiskt, för det där är inget så att säga styrketecken för den djupa staten. Och nu, då är det naturligtvis svårt då att man har stått och sagt det man har sagt från politiskt håll under väldigt lång tid. Nu är det ju liksom inte läge för när Swedbank säger så där. Ja, och det är klart, de har ju varit stacklade, och att de inte blev totalfimpade av SEC och IRS, det är stacklat alltså. Och när jag säger att det här är vad det är och en del av en större stingoperation, då menar jag faktiskt det. Sådär. Och sen må ju det vara rätt eller fel, men det lär vi få se, och då står jag för att jag har fel, helt säkert. Jag har haft fel då, helt säkert. Ja, och det är ju lite speciellt i det här landet ur många perspektiv. Och när Åmar ser nu i Aftonbladet att vi är på väg mot tidernas värsta fiasko då, när man förlorar då mot Vitryssland då, och sen har man då innan dess förlorat mot Danmark. Men det är klart att det blir ju moloket då, till exempel. Alltså det, man kan ju säga så här att, man skulle ju kunna vara lite fräck och säga så här att, om det nu gamas då eller spelas på de här hockeymatcherna då. Det är inte det att jag ogillar hockey, men ja, det här handlar inte så mycket om hockey egentligen. Kanske det handlar om politik och det handlar om ekonomi. Det är vad det är. Och man kan väl, om det nu är så att det spelas på de här då är ju risken att det har, ja, det är, nu är det underrättelsetjänster inblandade i de här sammanhangen. Mm. Och då kan man ju säga så här att de har ju helt andra kontrollmöjligheter än vad vanliga myndigheter har, om man säger dem. Och det kan ju vara bra att ha. Men om det nu är så att man har så att säga spårat flöden i näten, ungefär som man har gjort med den här kryptogubben, man, med Business i Köping, då kan man ju tänka sig så här att det är ju klart att det är lätt att tala om för de här människorna, nu håller du igen här, nu ska resultatet bli så här, eller också tar vi upp det här direkt, det kan vi göra sen möjligen, beroende på hur du ser på den här saken nu. Alltså, de har ju liksom, en dag när de gjorde det, de spelarna, så fick de också hållhaka på, så de hade garanterat inte tänkt sig att det skulle komma underrättelsetjänster in i det här och börja trycka på. Och den här reporten som beskriver det här, han tycker det är så molokigt och ingen gör någonting och så vidare. Och de kämpar inte och sådär. Nej, de kanske har tappat lusten. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Och anledningen kan ju vara någonting de har gjort tidigare. Så någon har så att säga talat om att nej, nu är det så här. Och ja, jag ska säga att jag har svårt att tro att det här bara gäller fotbollsspelare ner till division 4 inom svensk fotboll. Och att Stockholmsbyråkratin i Svenska fotbollsförbundet har slagit ifrån sig allt vad det går. Och med det kan vi väl konstatera då att Diego Armando Maradona är ju död då. Men det här dödigade då, det, eller ja, det här döda då, det tycks ha föregåtts av någonting som föranleder en mordutredning för 7 personer då. Och då var det väl så att den här Diego Armando Maradona och vår kära svenska Lennart Johansson, en riktig idrottsprofil i stil med Arne Ljungqvist, han som är så rädd för gensaxar sedan 20 år tillbaka för det. Men han skulle fundera över den saken, han kör för det 20 år nu. Ja, och det blev ju ingenting. Så han får lite professur av Knut och Alice istället på KTH. Ja, men bortsett från det då. Så den här Diego Armando och den här Lennart UEFA FIFA Johansson, de verkar inte vara så där jävla såta vänner alltså. Och möjligen var det väl så att kanske Diego Armando tyckte lite för mycket om fotboll och lite för lite om pengar i de här sammanhangen. Ja, särskilt efter det han började med Guds hand och allt sånt där, så det känns som att han, ja, kan det bli lite krånglig. Hur som helst är det en mordutredning nu, och möjligen hade han väl något att berätta då om
sin kära antagonist Lennart Johansson. Det ska nog inte uteslutas att det är någonting som ligger i korten just nu. Faktiskt. Det kan man ju kanske också tänka på och ha med sig i det här. Ja, det är lite tragiskt faktiskt egentligen att allting är så jävla ruttet, men det är det. Och när det gäller Sverige så är det ju bara bra saker. Och när FNs råd för mänskliga rättigheter börjar rikta kritik mot Sverige och Boliden, då kan vi ju säga att då är det ju lite sådär, ja, Boliden är en gammal fin tvättinrättning när det gäller guld då, till exempel smälta ner stulet guld, till exempel kan vara en bra grej att göra ibland. Och ja, annat man kan göra det är att dumpa giftigt avfall i andra länder, och det är ett bra land att göra det i, till exempel Chile, där man har hand om telekominfrastruktur, kraftförsörjning och i princip all företagsamhet i hela Chile. Sådär. Det är ju som det är. Och Boliden och svenska regeringen säger nej till alla anklagelser. Sådär. Och, ja, och FN-rapportörer menar att tusentals människor tagit skada och underkänner svenska domslut som friar Boliden från ansvar. Och vi får väl i alla fall hoppas att det var någon form av brottmål i de här sammanhanget. De har jävla skiljedomstolen på Surbrunnsgatan, för då blir det skrattretande. Men det vet jag faktiskt inte. Men det är vad det är nu, och det är inte så lite heller. Och ja, när FN då, som ändå måste anses vara en rätt så tydlig skapelse av den djupa staten, väljer att gå emot husse på det sättet, ja, då får vi nog anse att det är fan närmaste uppror i leden alltså. Det där är inte någonting som man tycker är sådär roligt. Och det här skulle jag aldrig ens kunna hända om inte hade husse alltså haft klorna i behåll och hörntänderna också. Ja, då hade det liksom blivit vad det blivit. Då hade man lärt dem i Chile att hålla käften helt enkelt. Det hade blivit jävligt instabilt där helt plötsligt, och det hade alla möjliga konstiga prylar hade kunnat hända. Nu är det inte så, och det är så att säga en förändring i det geopolitiska klimatet, att det här går inte att göra på det sättet som man har gjort alltid tidigare. Nu får man helt enkelt, ja, resan efter matsäcken helt enkelt. Sådär, och ja, det är så här svarar man till exempel. Regeringen har tillbakavisat krav på att Sverige ska vidta åtgärder som rör våtverksslammet. Det har gått lång tid sedan det inträffade, och frågan har varit föremål för domstolsprövningar både i Sverige och Chile. Och metallkoncernen Boliden tillbakavisar kritiken helt. Det finns ingenting idag som tyder på att man haft eller att man har en allvarlig situation i Arica vad gäller spridning, säger bolagets kommunikationsdirektör Claes Nilsson. Boliden gjorde nästan allting rätt då liksom. Ja, det är, ja, jag tror FN har fått uppgifter som tyder på problem i området. Det är inte konstigt att FN missuppfattat frågeställningar. Ja, det kan man ju tycka. Men FN är ju så att det består ju av människor också, och de här människorna är ju naturligtvis inte så där intresserade att gå samma väg som skaparna till FN i de här sammanhangen. Det är ju så. FN är ju någon tidsenlig konstruktion som hänger ihop med skapandet av staten Israel. Och både Israel och FN har ju gjort succéartade åtgärder för freden i Mellanöstern, kan man ju säga. Man får nästan intrycket av att det faktiskt kan det vara det omvända möjligen. Skulle det kunna vara så? Det skulle det kunna vara, ja. Se där, ja. Så har FN alltid varit en nagel i ögat på Israel också. Se där, ja. Det var ju konstigt. Jaha, det är ju så det kan bli ibland när haspen är på då, eller vad man ska säga. Vi kan väl säga att elslukande data, hur grönt är målet? Ja, är det någonting, är det här molnet med, är det liksom energisnålt eller? Det bara flyger där omkring liksom. Det konsumerar ingen energi. Men som sagt, det här med energifrågor hit och dit, det är ju också någonting som är vad det är. Det här är ju prisbildningsmekanismerna för energin. De är också vad de är i det här. Och dessutom sker
prisbildningen i valuta som i sin tur inte är vad folk inser att det är och vilka konsekvenser det för med sig att valuta är vad det är i dagens rådande klimat. Det är inte mycket som hamnar rätt på, med hänsyn taget till vilka utgångspunkter vi har för betraktelserna i befolkningen i gemen. Det är klart att det blir lite tokigt. Men det ändrar ju ingenting. Men för att göra det här lite bättre då kan vi väl säga, eller kanske snarare sämre då, så ska vi väl, ja, det blir lite väl övertydligt nu här snart. Och ja, frågan är om de inte börjat ta ner flaggan på bred front där, va. Det är nästan man får intrycket av det i alla fall. Och om vi tar lite folkbildningseffektredovisning, så är det allt färre som använder munskydd i bussen enligt Bussmagasinet då. Det gäller en undersökning i Västmanland, och färre och färre använder munskydd när de tar bussen. Det vill säga, folkbildningen fungerar. Folk börjar förstå att det är någonting som är kalanka med det här, alltså. Det här lirar inte, alltså. Det håller inte streck. Alltså, de här jävla lökarna. Och då kan man säga så här. Att fuska med det amerikanska presidentvalet, det är väl ungefär det värsta på planeten man kan fuska med då, i den västerländska världen i alla fall. Det borde du då. Eller? Mm. Om det nu visar sig att det finns teknisk bevisning för att det har förekommit valfusk och svenska politiker och myndigheter har förhållit sig till det här valet som det har förhållit sig, finns det då ingen anledning att tro att de möjligen kan ljuga även ur andra perspektiv om andra saker? Är det verkligen helt omöjligt? Men så kan man ljuga om den saken för sin egen befolkning? För det måste väl ändå vara så att underrättelsetjänsterna måste väl ha haft en aning om vad det var här var för någonting. I alla fall de svenska. Så. Säkert också de amerikanska, men de hade så att säga dubbla kontroller. Och det kommer naturligtvis bli oerhört svidande för CIA och FBI och NSA och så vidare. När de som sitter och kontrollerar det dolda har varit kontrollerade ännu djupare i det dolda. Så. Men alltså att svenska politiker och svenska medier och det svenska etablissemanget har vilselett befolkningen i fråga om det amerikanska presidentvalet. Ger inte det möjligheten att de möjligen skulle kunna tänkas göra en blåsning i något annat sammanhang också? Är det verkligen helt omöjligt? Jag säger det bara, om inte folk lyckas räkna ut att de kan faktiskt ha ljugit om annat också då, när det finns teknisk bevisning uppe, ja, då har vi ett pedagogiskt problem framför oss. Helt säkert. Helt jävla bombsäkert. Jaha. Ytterligare då förnedring för Joe Biden är när den här försvarsministern Lloyd Austin inte får prata med kinesiska militärer för att så att säga trappa ner konflikten och så vidare. Och som vi har sagt, det här kommer att trummas upp, och Joe Biden har inte en chans att göra någonting, för han får av olika skäl då inte ha kontakt med de kinesiska militärerna. Och det skulle man väl kunna tänka sig, att är det verkligen har så stor, och han här Lloyd Austin, har han verkligen så stor koll då i de här sammanhangen? Nej, alltså inte. Eftersom det här är en stingoperation, så har inte Joe Biden militär kontroll annat än till inte ens namnet, utan det är för de som absolut inte intresserar sig för de här frågorna, som kan möjligen se ut som det. Men det kan möjligtvis vara en optik för det, men inte mer eller så. Nu finns det en mera detaljrik optik för den som vill titta efter, och det är ju uppenbart tråkigt att han har inte kunnat prata med Kinas högsta generaler då, trots flera försök att inleda samtal. Och det sa då den amerikanska försvarsmyndigheten på fredagen då, alltså i fredags. Och ja, det är ju vad det är, helt enkelt. Det är ju vad det är.
Och är det så att man inte förstår det här nu så får man nog ta och tänka till ordentligt. Och ja, amerikanerna söker då lika säkerhet för israeler och palestinier i den här humanitära situationen över Gazaremsan. Det är ju någonting som kommer glädja många israeler naturligtvis, som har ett sinnelag eller en psykosocial profil eller profilering eller konstitution eller disposition eller vilket man vill kalla det för, som gör gällande då att de ska ha ett stort Israel till exempel. Och det är ju någonting som kommer glädja helt otroligt det här, absolut. Och det i sin tur kommer ju ge återverkningar på situationen i USA när det gäller den intressegruppens politiska framtoning. Det är helt säkert. Men det är ju tacksamt naturligtvis för de som inte är inblandade i det då. Och det är ju Joe Biden som är inblandad i det och får ta smällen för det. Och ingen kan ju skylla på någon annan i det här. Och det är ju själva poängen helt enkelt. Bra spelat alltså, kan vi väl säga. Det är dags för Fauci att svänga lite under galgen. Och tycka att han kan inte utesluta då att det finns en möjlighet att det här kommer från ett labb, alltså det här viruset. Ah, okej. Då så. Och det här var ju 19. Och då var det jävla stacklat. Det var inte så att de fick en överraskande grej där den 10 november och så vi kom överens. Den här kommunikationen mellan SEC och IRS och så vidare och amerikanska justitiedepartementet, den hade pågått lång tid då. Innan utbrottet. Man skulle nästan kunna säga att resorna till Kina som somliga företog sig borde rimligtvis ha varit kända på förhand på andra håll. Också. Till exempel. Det är ju rena exponeringsuppvisningen. Alltså så att säga, vad gjorde de? Vad skapade det för optik? Ser inte det här konstigt ut? Jo, det gjorde det. Det såg konstigt ut. Det såg så in i helvete konstigt ut. Dessutom. Men rimligtvis så skrev ju, eftersom Donald Trump skrev exekutivorden 18 redan om valfusk. Och det här är en stingoperation. Och det här fanns planlagt. Ja. Ja. Och Svenska Dagbladet hade en stor drapa om Guldbron också i samband med den här hämtningen av det här bygget, labbygget på Karolinska. Ja, ja. Det är nästan som det att det är någon form av uppvisning av någonting. Kan man ju konstatera sådär lite i efterhand. Det är alltså inte möjligt att ha förtroende för människor som genom tystnad givit samtycke till historiens största brott mot demokrati. Va? Det är inte det. De får förtjäna rakt av. Och det är i och för sig någonting som man egentligen ska, så ska det alltid vara. Men det gäller alltså i synnerhet tralljökar som har medverkat i det här. Och sen har suttit och hållit käften för, bara för att tjäna på det själva. Alltså det är lika gärna att de håller käften fortfarande, det är bara så. Sånt kan inte förvänta sig klang och jubel tillbaka alltså. Det är bara så. Men för den skull, det ska vara rättvist. Det ska vara hårt, men rättvist i det här. Sen kan man, må man tycka att det är jävla low life och så vidare, men det är en annan sak liksom. De får visa sitt värde som de misslyckats så kapitalt med nu i det här. En mystisk drönare ger på en hangar eller flera hangarer i Syriens desor. Och ja, vad ska vi säga? Vem kan förlora på det i det här läget? När det ser ut som det gör i omvärlden och vi är inte framme vid slutet än. Och vad kan vi säga så här? Att vi får ju ett ganska fint kvitto här på idag på var vi befinner oss. Och sett ur perspektivet vad Lukashenko tar för sig eller företar sig och vad Vladimir Putin uttrycker.
hur man eskalerar i Sydkinesiska sjön och så vidare. Hur man inte får kommunicera med den kinesiska militären från Biden-administrationens sida. Ja, då blir det väl här lite talande egentligen då. Så det var något så bra för djupa staten med den här hangarförlusten här alltså. Eller hangarförlusterna, det var nog ingen höjdare tror jag. Faktiskt inte. Och för att göra det här lite mer tydligt då så drar sig Litauen ur det här Kinas 17 plus 1 samarbete plattformen där. Och det är ju i Litauen som det finns en rätt så väletablerad avoghet mot Ryssland. Och det kan man ju säga att det passar ju inte så bra för det strategiska samarbetet mellan Kina och Ryssland. Det verkar ju lite dumt det där, utan det är väl snarare så att då får väl Litauen skylla sig själva lite grann så här. Men Litauen har ju å andra sidan väldigt fina juristutbildningar och väldigt fina banker då, kan man säga så här. Och det där känner ni ju till då så där. Och det blev nog ingen fest på Arsenalsgatan i med den saken, men å andra sidan så har de nog förstått situationen så rätt lång tid tillbaka, eller väldigt lång tid tillbaka. Så de har väl förlikat sig med det och tar det för vad det är. Årets utbrott av fågelinfluensa är det värsta. Ja, kycklingleverantören varnar för hösten då så där. Ja, om då det här covid-19 är uppsåtligt skapat i ett laboratorium. Ja, och de säljer vaccin mot de här grejerna då. För att de kan sprida sig till människor helt plötsligt. Och det är vad man har ägnat sig åt för experimentell verksamhet på till exempel Wuhan-labben med den här gensaxen från Umeå. Mm. Och så vidare och så vidare. Jaha. Det är ingen risk att de tjänar på det fågelinfluensavaccinet eller? Och svininfluensan och vad det är för någonting. Hur har det där blivit kompatibelt med människor för egentligen? Ja, och så vidare. Det är ju ja, bara Arne som oroar sig för att man har hållit på med gendoping i 20 år. Man har säkert inte hållit på med någon annan genkonstruktion för att skapa efterfrågan på sina vaccinprodukter. Det tror inte jag i alla fall. Ja, det skulle ju vara fräckt helt enkelt. Då kommer vi in på det riktigt jävla korkade helt enkelt. Och man snackar alltså om ja, rent utav 50-årsobligationer. När det gäller då svenska statsobligationer, då kan man ju ställa sig frågan egentligen så här, att varför inte en oändlig löptid på en gång då, eller ja, med andra ord återbetalningsfritt, alltså oändlig löptid är återbetalningsfritt då, sådär. Ja, det, då förstår ju alla att man bara behöver betala den löpande räntekostnaden, och genom nya lån, eller hade man tagit tillräckligt stora lån från början då, så det räcker till räntebetalningarna inom överskådlig tid så där då. Ja, det är ju vad det är det där, och det är kanske tar för stora steg i folkbildningen, men ni märker ju själva, nu är vi extremt nära det här. Det är liksom inte ens, det är ingenting kvar. Det är inte ens längre nattgammal is det här på ett sluttande plan. Det är ingenting knappt, det hänger i luften. Det är som gråben och julben där. Och ja, vi kommer att få se. Det är dags för Stefan Löfven att göra lite otursamhet, höll jag på att säga. Men ja, det är dags för Stefan Löfven att åka till Bryssel och gå på möte. Och där uttalar man så här, dagordningen stuvas om för EU-ledarna på toppmötet i Bryssel efter att Vitryssland på söndagen tvingar ner ett Ryanair-plan i Minsk och grep en regimkritisk bloggare och hans flickvän. Det kommer inte att passera utan konsekvenser, säger Europeiska rådets ordförande Charles Michel inför toppmötesmiddagen på måndag. Och ja, vem de här konsekvenserna främst kommer drabba, det återstår ju att se. Men det var förmodligen inte på så vis att Lukashenko inte hade tänkt innan han gjorde det. Fanns ju redan, det var ju förberett så att säga, så det fanns ju en planering, det gjorde ju det. Så. Och möjligtvis är ju den planeringen ingående i en större strategi.
som är över en djupare tidshorisont. Det kan ju vara så alltså. Och man kan väl säga så här att om det nu är ganska klart, om det är klart att det här är en stingoperation från amerikansk sida, inkluderar då till exempel den här pandemin då också. Då får man nästan utgå ifrån att det här kommer att ha, så att säga, bäring på saker som har med Sverige att göra i övrigt, och Ukraina till exempel och så vidare. Och varför inte Ericssons roll i då, eller Siemens ABBs roll i Vitryssland. Det är nästan så att det känns som att det ligger lite i farans riktning faktiskt. Eller rättare sagt, det är omöjligt att inte se att det är så. Så kan man också säga. Jaha, och då blir det i Myanmar då. Och vi hoppar vilt här då över jordklotet. Men där ska vi säga så här. Det var ju det vi tog upp tidigare. Och det innebär att vi närmar oss slutet också. Vi börjar ju den ändå så här som alltid. Och ja. Den här militären då. Vi kallar det för då för ett optics exempel. En slags tankeväckande kanariefågel då, sa vi då. Att det här, ja. Det är bara en förminskning av Amerikas förenta stater. Då säger den, ja, en representant för militären då i Myanmar. Då, han säger så här, vad ska vi göra med NLD, det är det här partiet som upplöses. Alltså, som konspirerade mot lagen för att vinna valet. Partiet måste avskaffas och vi måste överväga att vidta åtgärder mot de som riggade omröstningen som förrädare för landet. Så hade den juntanämnde, ja, en sån här valkommission då. USC och en tidigare generalmajor i Myanmars militär, U Thein So, på fredagen då, som citeras av lokala medier. Påståendet att, ja, den här So Kyis parti vann det senaste valet bedrägligt var en av de viktigaste förevändningarna för militären att ta makten från den civila regeringen. Det låter som, tänk på något annat land också, eller en, ja, några andra förenta stater. Suu Kyi har tillsammans med andra viktiga politiker förblivit i militärens förvar under sedan kuppen. Den avskedade ledaren står inför olika anklagelser. Allt från att smuggla elektroniska enheter, då kommunikationsenheter, till landet, till muter då. Ja, och det kan man väl säga att ja, det är vad det är. Helt enkelt. Och ni känner ju igen det där nu. Som sagt, med militären och så vidare. Där behövde man ju inte hålla på med som Biden-administrationen och ha en sån teater, för det är så stort i USA. Där måste det vara, så att säga, mycket vidare och det måste vara mycket djupare. Hela perspektivbildningen i det här. Och det är vad vi ser nu. Och det kan man ju säga så här, när det blir så här öppet. Då är vi ju, det är inte många rader kvar nu överhuvudtaget som, ja, i det här. Och sen ska vi alltså börja med att reda ut vad det här har varit för någonting egentligen och varför. På det viset mera, så att säga, på ett djupare plan också. Vilka personer och vilka, så att säga, organisationer och strukturer har gjort vad över tiden. Och det är ett pussel att lägga också, men det är, så att säga, rätt så stor, till stora delar rätt färdiglagt, så det är inte... Det är ingen komplicerad grej sådär. Dock så har inte, så att säga, alternativrörelsen i stort några stora ambitioner i de här frågorna av en eller annan anledning som förblir lite oklar, milt uttryckt. Jaha, och då som en blixt från klar himmel så kommer det då, va? Vi såg det aldrig komma. Eller också är det bara faktiskt så att det öppet rullar lite lutar då, då, och då säger man i en årsrapport från ett, för oss alla, tämligen känt företag som hade en grundare som heter Lars Magnus i förnamn, och nu säger jag inte mer. Ja, det geopolitiska läget kan slå mot Ericsson. Bolaget riskerar att gå miste om marknadsandelar i Kina, varnar börsjätten i ett uppdaterat uttalande inför den företagsobligation av 500 miljoner euro som är på väg ut. Även om Ericsson är inbjuden till olika pågående anbudsförhöranden i Kina finns osäkerhet kring det slutliga utfallet, och det är bolagets nuvarande bedömning att riskerna har ökat att Ericsson kommer att få en betydande lägre marknadsandel i dessa anbudsförfaranden jämfört med bolagets nuvarande marknadsandel, skriver man bland annat. Tänka sig, där kom det. Och då vet vi alltså att saken är under ordnade former
i USA. För precis som jag sagt, det går inte för Kina att bli av med den djupa staten i Kina innan dess att densamma är hanterad i USA. Och i USA så kommer den stora smällen eller dråpslaget att vara när den tekniska bevisningen för valfusket drabbar västvärlden. Och våra politiker som har sagt att det här var schysst, det här var bra, allting var som det skulle, ska då förklara hur det kommer sig att det faktiskt inte alls är så. Hur det kommer sig att de inte engageras, för det saknades inte röster. Och jag menar, det minsta som kan hända, det är väl att man då frihetsberövar de som ska ha haft i uppgift att informera. Då kan man säga så här, underrättstjänsterna tog det ligga på yngligt till. Det tog det vara helt givet. De har ju uppenbarligen motverkat det här. Jag menar, teknisk bevisning i USA, det innebär att det omyndigförklarar alla verksamheter som har pågått på underrättstjänsterna. Det måste vara något gravt fel där helt enkelt. Det kan inte bli så annars. Nej, och så vidare. Och ringar på vattnet efter det här då. Ja, det är ju lite tråkigt faktiskt. Mark Zuckerberg, hon kommer få lite insiderprylar idag, sägs det. Och vi får se om visselblåsarna kommer med något. Eller om det där är någon annan typ av riggning för att ge den mest pedagogiska optiken för folkbildningen. Det är säkert så att när Ericsson själva flaggar för minskade marknadsandelar i Kina, så är det klart i USA. Det finns inget mottugg. Den amerikanska djupa staten kommer inte kunna göra någonting åt de som kämpar mot den djupa staten i Kina. I Kina alltså. Så är det med den saken. Och vi kan väl säga att det är lite dammlucksöppning då i vad som utgör den största stingoperationen i människans historia då. Och den här New Hampshire-historien, det är ju någonting som kommer att sätta sina spår också. Och nu är det ju inte liksom, det är ju lite meningslöst att sitta och rabbla upp det. Vi sa från dag ett då att de har fuskat i alla avseenden som är bara möjligt. Alltså det har inte spart, såklart inte spart någonting alltså i den meningen. Och ändå så var det ju så här att de gick ju liksom en grovt betad fälla helt enkelt. Och det var stacklat och klart på Ericsson redan då alltså. Det måste ha varit stacklat och klart alltså, vad ska vi säga, våren 18 så måste de ha varit jättemedvetna om vad det här var för någonting som skulle komma. Och sen har man försökt då med olika varianter hit eller dit lite grann. Men det har inte hjälpt. Och nu befinner vi oss där vi befinner oss. Eller ur det här perspektivet i vart fall. Och som sagt, det är lite tråkigt för Börje kanske. Det är väl inte så mycket att be för. Det här djupa staten i Kina. Djupa staten i USA är under kontroll alltså. Och när det här sker gällande Kina och Lukashenko, Ukraina och så vidare, de blir viktigare frågor för EU än vad tidigare agendan för mötet var. Ja, då är det ju vad det är liksom. Vad är den gemensamma nämnaren för allt det här? Så. Och vad ska vi säga? Det är en tråkig historia för alla som har varit lata i huvudet och tänkt främst på sig själva och nu framgent kommer drabbas av det anseende som följer med det beteendet. Så är det ju. Och sådär. En anmärkningsvärd pryl, det är att i någonting som heter Technocracy News, och det kan man ju tycka vad man vill om som källa betraktat, men hur som helst så har man då citerat man Folkhälsomyndigheten i det här, och det är lite speciellt alltså. Och Sweden drops PCR tests, RNA from viruses can be detected for months after infection. Men man kan ju fan tänka sig så här, vore inte det någonting för svenska medier att ta upp? Är inte det konstigt? Då är ju hela skiten en bluff. Jag menar, om det här bygger på, va? Men då är det liksom helt fel, är det inte så?
Ja, då kommer vi in lite på virologin. Men nu har vi ändå sagt då att det är allt annat än... Ja, eller rättare sagt så här. Det här är en del av en stingoperation. Det är som vi har sagt, det här är någonting som har skapats för att täcka för att systemet är skuldmättat. Och som sagt, antalet kanaler som förmedlar det här, det är vad det är av en anledning, punkt slut. Det liksom saknas inte information på det viset alltså. Det är fan omöjligt att tycka. Och Ann Linde, hon tycker att det är oerhört naturligtvis att det här ingripandet av, ja, det, nu skriver ju de något annat, men av Vitryssland säger vi. För, ja. Ja, och vi får väl se vem som, det fuskade valet helt enkelt. Ja, det förfuskade valet i augusti förra året, säger då Linde. Och ja, vad får man säga? Om Eriksson hade hjälpt Lukashenko att fuska i alla tider och nu kapade man tillbaka fuskningen för att göra det till en del av det här, eller den här koordinerade insatsen för att bli av med den djupa staten. Jaha. Ja, det är klart att det är jättedåligt. Men vi får väl se, Ann Linde, hur fan det blir med det här egentligen. Vi får väl se det helt enkelt. Din trovärdighet, Ann Linde, den är vad den är. Och du får ursäkta oss alltså. Men i vår enfald har vi inte lyckats uppfatta en enda bokstav som talar om att det har förekommit valfusk och att det är genom valfusk som herr Underlivs porslin sitter som administrationsföreträdare eller vad man ska kalla för. Det verkar ju vara lite smått med det här andra helt enkelt. Men vi får väl se hur det blir och som sagt, skuldmättnaden skiter ju det helt enkelt. Den gör ju ingen skillnad. Den växer med tid helt enkelt. Så nu. Det är bara så. Och med det så får vi väl tacka för ert intresse idag. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er. Tack för att ni följer Telegramkanalen och tack för att ni delar föreläsningarna som utgör en allt mer avgörande grund för att kunna förstå det här överhuvudtaget. I flera av de här så berörs ju de här äldre delarna också, alltså så att säga bak till 1800-talen och så vidare. Så, där, så att det är bra om ni sätter er in i det där, eller ber era vänner sätta er in i det där. Och det är ju naturligtvis, det är långa historier här, men ja, det är som det är nu. Det vi inte gjort igår måste vi göra idag, imorgon och så vidare. Och ja, vi får önska alla en trevlig måndag. Och sen hörs vi på onsdag senast då. Okej, trevlig måndag.